Det är sommar. Det är det. Det är så det. Det är inte någon plattform. Det är inte någon. Ja, van je af, die is, dat is inzoomen en die andere is terug. Maar die werkt niet helemaal lekker. Harder. And there is all the information in our web. Yeah. Thank you. Yeah.